Hej och välkomna till en haul. Och om ni undrar vad alla de här grejerna som är bakom mig, det är en annan haul som jag spelat in med massa kläder. Så om ni har missat den så glöm inte att kolla in den här om ni tycker om att kolla på haul-videos. Men idag så ska jag visa en massa skönhetsprodukter som jag har köpt under den senaste tiden. Jag har verkligen köpt jättemycket saker. Vi kan börja med en beställning som jag gjorde för ett ganska bra tag sedan. Från Sephora. Och alltså egentligen, jag hatar att handla på Sephora. Alltså jag gillar inte deras hemsida. Jag tycker inte om att man behöver betala för frakten. Om man inte handlar för vissa antal kronor. Alltså jag hatar webbplatser som har det så. Jag tycker de har jättedålig kundservice. Och alltså jag tycker inte om Sephora överlag. Jag tycker inte att det är en trevlig kedja. Men jag ville prova lite produkter från The Inky List. Och ja, det var det bästa alternativet jag kunde hitta. Och att de hade, jag tror de hade 20% på vissa grejer. Så ja, jag slog till. Det fick bli Sephora ändå, även fast jag inte tycker om att handla där. Så jag köpte 4 saker. Jag har hört väldigt mycket bra om The Inky List. Så jag ville testa. Vi kan börja med serumen. Jag köpte deras niacinamid serum. Jag har inte hunnit använda denna än. Men jag ska börja ikväll för att jag precis gjort slut på mitt niacinamid serum från The Ordinary. Så jag kan tyvärr inte säga någonting om denna för att jag inte använt den. Sen köpte även deras hyaluronsyra och den här förpackningen var jätteäcklig. Massa hår. Jag måste säga att jag har inte tyckt om den här så jättemycket. Den här lägger sig som en hinna på min hud. Och sen så korvar det sig när jag lägger annat ovanpå. Så det tycker jag inte om så jättemycket. Och sen så är den typ lite, vad ska man säga, lite tjockare i konsistensen än den från The Ordinary. Men sen har jag även beslutat mig för att jag tror inte jag ska köpa fler hyaluron. Alltså så här specifika hyaluron syra serum mer, utan mer satsa på produkter som har hyaluronsyra i sig och som även, ja men som bara liksom är återfuktande serum och inte bara specifikt hyaluronsyra, för att det gör inte så mycket för min hud, så det är ett ganska onödigt steg i min hudvårdsrutin. Jag köpte även den här produkten och det är Alpha Arbutin. Jag vet inte hur man säger det. Det står till med hur man ska uttala det där, men jag fattar ändå inte. Och detta skulle vara ett serum som jag förstod det, på ett milt sätt hjälper till att bleka typ akne, ärr och pigmenteringar och sånt här. Jag har inte så mycket att säga. Alltså jag har inte märkt så här jättestor skillnad. Ja. Jag vet inte riktigt. Sen så är jag alltid på jakt efter en dagkräm som jag kan använda. Även nattkräm. Jag älskar ju den här från Clinique, deras Moisture Surge. Men alltså den är så dyr. Så jag har velat hitta ett lite billigare alternativ. Men jag kan liksom inte hitta en hudkräm som jag så här tycker om. Men jag tänkte jag ska prova denna. Detta är deras Snow Mushroom. Alltså visst, den är skön och den återfuktar. Men det jag vill ha i en dagkräm, det är att när jag smörjt in den så vill jag liksom inte att den ska absorberas direkt. Och sen att jag inte känner den på huden. Jag vill känna av att jag har en kräm på huden. Jag vet att vissa är helt tvärt emot. Så det är därför jag tror att väldigt många kommer att älska den här. Men jag vill verkligen känna att jag har någonting på huden. För att annars känner jag mig torr. Så jag vill liksom ha en ganska fet kräm. Som liksom som stannar kvar och gör att jag liksom ser glansig ut. Så att jag får lite lyster. Och så att jag liksom har den här känslan av att jag är återfuktad. Och det får jag inte med denna. Så jag kommer använda upp den. Men jag kommer inte köpa den igen. Jag gjorde en beställning på, jag tror det var på meds.se. Alltså det finns så många apotekssidor. Så jag kan inte hålla koll på vad som är vad. Och vad jag har handlat. Men jag köpte i alla fall Sheaspor. Det här ska vara jättebra när man har väldigt torr hud bland annat. Jag använder den här till att smörja in mina nagelband. Sen så passade jag även på att beställa hem
ricinolja. Eller passade på, det var detta jag skulle beställa hem och så passade jag på att köpa tjejas mat också för att det var på extra pris. Ricinoljan i alla fall använder jag i mitt hår, lägger i det, masserar det, låter det sitta i antingen när jag jobbar, så då blir det ju typ 8-9 timmar, eller om jag går och lägger mig med det i, eller om jag bara har i några timmar innan jag tvättar håret. Ricinolja ska ju vara väldigt bra om man vill att håret ska växa snabbare och hälsosammare. Jag har ju bestämt mig för att jag vill låta min naturliga hårfärg växa ut, så då vill jag ju att jag vill att mitt hår ska växa så snabbt som möjligt och komma ut så hälsosamt som möjligt. Så jag använder ganska mycket hårprodukter. Nu är detta ett ganska bra tag sedan, men Kix hade i alla fall, vad var det, 25% tror jag, på Budgie. Och jag har testat Budgies hårvårdsprodukter och jag testade shampoo, balsam, inpackning, alltså ganska mycket saker, men jag tycker inte om det, ska jag göra. Det gjorde typ ingenting för mitt hår, shampoot rengjorde inte mitt hår och ja, alltså det var inte produkter som jag tyckte om. Så jag har varit lite så här skeptisk till Budgie när de kom ut med hudvård, för om hudvården hade samma kvalitet som hårvården så är det ingenting jag tycker om. Men jag ville ändå testa liksom. Så jag köpte faktiskt lite saker från Budgie. Och en liten spoiler, jag har faktiskt tyckt om det bästa. Jag köpte en sån här Hydrating Face Serum Mist. Den här ska jag faktiskt ta med mig och sätta i mitt skåp på jobbet. För jag känner att jag blir torr under arbetspasset. Och jag använder liksom så här ansiktsmask ibland. Tar av och på det och sånt här. Så då vill jag gärna kunna återfukta huden. Så jag ska ha det i mitt skåp. Så när jag har haft rast så börjar jag spruta på lite. Jag använder ju inte smink och så här på jobbet. Så jag kan lätt applicera hudvårdsprodukter liksom under arbetsdagen. Jag tror detta är en ganska ny produkt faktiskt. Men deras Beautiful, någonting, Crystals and Bakichol Balancing Face Oil. Och Bakichol ska ju vara så här naturens egna retinol. Men jag ville testa denna. Jag läste recensionerna. Många som skrev att de tyckte om den. Och jag har testat den här. Jag har använt ganska mycket faktiskt. Det är en väldigt tunn olja. Alltså det är ingen tjock olja alls. Ingen tjock konsistent. Utan den är väldigt lätt att liksom klappa på huden. Och den sjunker in i huden väldigt lätt. Och i vanliga fall när jag använder olja på ansiktet så använder jag The Ordinary's Rose Hip Seed Oil. Och den är ju väldigt liksom trögflytande och tjock. Och liksom den ligger verkligen som ett lager ovanpå huden. Och jag känner lite det är lite det en olja ska göra. För att så som jag använder en olja så använder jag oljan för att låsa in fukten. Så oljan är sista steget i min rutin. För att låsa in all fukt som jag har lagt på ansiktet. Och då vill jag gärna att oljan ska ligga kvar lite som en skyddande hinna. Om ni fattar vad jag menar. Men ja. Jag har inte använt den här tillräckligt länge för att liksom säga exakt en full recension. Men det är lite de tankarna jag har på den oljan just nu. Väldigt fin färg är det. Väldigt, väldigt fin. Jag var tvungen att byta batteriet. Så jag flyttade även på kameran lite. För att ljuset har flyttat sig nu. Under tiden jag har filmat. Men jag köpte 3 ansiktsmasker från Budgie också. Jag köpte deras Pink Mud Deep Cleanse Face Mask. Jättesöt förpackning. Jag har använt den här några gånger. Jag tror inte jag gillar den så mycket. Det känns inte riktigt som att den så här. Alltså med lärmask så vill jag liksom att det ska dra ut orenheterna. Liksom rensa porerna på olja och smuts. Det känns inte riktigt som den här gör det. Och jag blir mest liksom bara torr av den. Men jag ska använda upp den. Men det är inte en produkt som jag kommer köpa igen. Utan jag ska testa Skin Citys egna märke. De har en lärmask som jag vill testa. Sen så köpte jag en Sweet Dreams Melting Mango Butter
Nourishing Sleeping Face Mask. Jag älskar ju alltså sovmasker. Ansiktsmasker som man tar på kvällen och kan sova med. Jag använder det istället för att använda liksom en nattkräm. Det är oftast mer återfuktande. Och så finns det ju olika sorter man kan använda som har olika egenskaper och behandlar huden på olika sätt. Men jag älskar liksom återfuktande nattmasker. Det är det bästa, för när man vaknar upp så känns huden liksom helt underbart. Så den här har jag använt några gånger. Man behöver inte jättemycket av den. Luktar jätteäckligt, gör den. Men den här tycker jag om. Den, liksom, den är inte kladdig på huden. Den stelnar ändå lite ner så att man kan ändå... För alltså jag sover mycket med ansiktet typ nere i kudden. Och den här sitter ändå kvar liksom på morgonen när jag vaknar. För vissa nattmasker är liksom jättekladdiga och torkar aldrig in. Så den hinner liksom kladdas av på kudden under natten. Det tycker jag inte, det händer inte med denna. Och huden känns jätteåterfuktad på morgonen. Sen så köpte jag även Plump It Hyaluronic Boost Hydrating Sleeping Face Mask. Den här skulle jag säga är en lite mer... inte, alltså det är inte lika tjock. Den här är tjock liksom. Som, lite som ett smör som man tar på ansiktet. Det här är ju mer en gel. Även den här torkar liksom ner på huden. Mycket mer än vad den här gör. Den här ligger typ som ett skyddande gellager. Men även den här återfuktar väldigt mycket. Men det är liksom inte, det är mer den här typ... Jag vet inte hur jag ska förklara det. Det här är mer den här typ feta återfuktningen. Som en fet kräm liksom. Och den här är mer... den är återfuktar fortfarande. Men det är liksom inte den här typ feta känslan. Eftersom det mer är en gel. Men jag gillar den också jättemycket. Så nattmaskerna har verkligen varit... två produkter som jag tycker om väldigt mycket och som jag använder nästan varje kväll. Och när jag gjorde den beställningen på Kix så passade jag även på att köpa två sminkprodukter. Jag köpte Lumines CC Cream för att jag velat prova den här i flera år. Men jag har liksom aldrig köpt den. Och nu på senaste tiden, alltså min hud har varit så torr den här vintern. Så fort jag har tagit på mig en foundation så har det sett hemskt ut. Det har liksom bara lagt sig. Även fast jag har lagt på en fet kräm innan så har det liksom bara... Alltså det har varit så torrt. Så jag kände att en CC cream är lite bättre. Den är lite mer återfuktande. Och den här tycker jag ligger... Jag har den på mig nu. Men jag tycker den här ligger jättefint på huden. Den ligger fint under dagen. Den täcker mycket. Jag tänkte att en CC cream kommer inte täcka så mycket. Men jag skulle säga att den här är typ medium till full täckning. Faktiskt. Samtidigt som att det ser ut som hud. Jag hatar ju liksom looken av smink. Jag vill ju att min hud ska se ut som hud. Och det tycker jag verkligen gör med den här. Och om man inte pudrar den så ser alltså den ser så fin ut. Nu har jag inget puder på ansiktet utan det är bara denna. Och ni ser, det är ett jättefint glow. Och ja, alltså jag tycker om den jättemycket. Jag fattar inte varför jag inte har köpt den innan. Sen så köpte jag även en produkt från Clarins. Clarin. Jag vet inte. Ja. Detta är deras Water Lip Stain. Och jag såg en video på Instagram där det var någon som använde denna. Och då kände jag direkt att jag bör köpa en sån här. Jag tycker inte om läppprodukter för att läppprodukter håller inte. Och jag vill absolut inte ha typ ett matt liquid lipstick liksom. För det är så torrt och jag hatar att ha torra läppar. Då tänkte jag att det här är ett bra alternativ för mig. Och jag har använt den här jättemycket. Alltså så fort jag sminkat mig. Jag har den inte idag faktiskt. Men annars så har jag alltid den här. Jag lägger alltså så här runt läpparna, läppkonturerna. Låter sitta en liten stund. Sen tar mitt finger och duttar in den så här lite försiktigt. För jag vill liksom inte ha röda läppar. Det tycker jag inte. Det är inte min grej. Och så duttar jag in den och så låter jag sitta lite till. Och sen så tar jag bort den. Och då har den ju liksom så här stenat mina läppar. Och då ser det ut som jag har liksom läppstift hela dagen. Det här går liksom inte bort. Utan det sitter där det sitter. Och alltså man behöver använda så lite produkt. Så den här kommer hålla i 100 år. Och jag tycker verkligen om att göra så. För att då behöver man inte bry sig om läpparna. Utan då vet man att jag tar på det här lipstainet. Mina läppar är lite röda. Och de kommer vara röda hela dagen. Och det kommer inte gå bort när jag äter sånt här. För att
det sitter verkligen som berget. Och sen så brukar jag bara ta på mitt läppbalsam som jag har i vanliga fall ovanpå så att läpparna blir glansiga. Funkar jättebra. Det enda är att läpparna blir ganska torra av den här, så innan jag använder den så brukar jag skrubba läpparna lite lätt med en handduk, ta på läppbalsam, låta det sjunka in och sen så använder jag denna och sen avslutar jag med läppbalsam. Så har det funkat jättebra. Sen så kände jag att jag vill testa ett nytt hudvårdsmärke igen. Och jag har hört jättemycket om La Roche-Posay. Jag vet inte om uttalar man det så. I don't know. Men jag köpte jättemycket. Men jag köpte en del från deras hudvård. Och jag köpte det på apotek. Kronans apotek, och de hade, vad var det, 20 eller 25% på allting från La Roche-Posay. Ja, jag köpte en rengöring. Dermasoothing Hydrating Cleansing Cream. Och det står till fet oren hud som är försvagad på grund av uttorkande behandling. Alltså, deras produkter är verkligen så här grejer som typ alla borde använda för att det är väldigt milt och skonsamt, samtidigt som det är väldigt återfuktande och de fokuserar väldigt mycket på liksom hudproblem om man till exempel har akne eller rosacea och känslig och torr hud liksom. Jag vill ha en rengöring som liksom inte torkar ut min hud men som ändå rengör. Ja, så jag tänkte testa denna. Jag köpte även deras Thermal Spring Water Sensitive Skin någonting spray. Och den här, alltså det här är typ det bästa jag har köpt i hela mitt liv. Det är då ett ansiktsspray som man sprayar på ansiktet. Vi ska se vad det står här. Lugnande och skyddande effekt på huden till ansikt och kropp. Det är då anpassat till en känslig hud. Man kan använda det på spädbarn. Jag har inget spädbarn. Så den här är så skön att bara liksom typ ta under dagen. Om man inte har smink på sig, bara fräscha upp huden. Alltså misten är så nice. Alltså nu vill jag inte slösa på denna. Men alltså det är en sån här. Alltså typ som ett hårspray. Så att det kommer ut alltså på ett sånt himla skönt sätt. Och det är alltså. Den är så härlig att använda. Det jag använder den mest till är att. När jag lägger på mina serum och sånt här och jag känner att huden börjar bli lite torr. Till exempel om jag ska använda hyaluronsyra-serumet. Så sprutar jag på denna så att den kan binda fukten från denna istället för att ta fukten från min hud. Så himla skön, alltså jag älskar den här. Jag köpte faktiskt mig ett serum och vi ska se, jag har sparat förpackningen så att jag kunde läsa om den. Till känslig och intolerant hud. Omedelbart återfuktande. Hjälper till att stärka hudbarriären. Det var därför jag köpte den. För alltså min hudbarriär är kaos. Lugnar huden. Reducerar hudens obehag. Stickande, brännande känsla. 0% parfym. 0% alkohol. Så det bara liksom lät som en produkt som skulle vara väldigt bra för min hud. För att jag har en del problem med min hudbarriär. Den är lite skadad. För att jag har exfolierat den för mycket. Jag har använt den här i några dagar. Och det har ändå inte gått åt så himla mycket. Så det känns ändå som att den kommer ändå hålla ganska länge. Och den känns jätteskönt på huden. Som jag sa innan. Jag är på jakt efter ansiktskrämer. Så jag köpte 3. Jag köpte deras. Heter det Zikaplast. Balm B5. Och det här ska ju vara. Så här, krämarnas kräm. Lugnande, stärkande och skyddande balm till alla hudtyper med försvagad eller irriterad hud. Till torra och irriterande områden, torra fläckar och förhårdnader. Till vardagens små skador, till spädbarn, barn och vuxna. Och det står och hjälper hudens återhämtning genom att skydda och stärka huden. Så att detta är liksom en kräm som man... Ja, men som man bland annat kan smörja på sår. Och när får man sår? Jo, till exempel om man har finne. Om man har klämt den när man inte ska. Då kan man använda den här för att skydda området. Och hjälpa till huden att läka snabbare. Alltså jag smörjer in hela ansiktet med den här. För att hela mitt ansikte behöver vård. Och behöver läkas. Och den här är så skön. Alltså, jag tänkte att det skulle vara en sån här jättetjock kräm. Typ som Eucerins sån här tjocka kräm. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Eller typ mer konsistens som typ vaselin. Men det är det inte. Utan det är en ganska rinnig kräm. Alltså, som ni ser. Alltså, den är inte så här jättetjock. Men den är ändå tjock.
Och den är, alltså den är så skön. Det är precis så här jag vill att en ansiktskräm ska kännas på ansiktet. Och alltså man får så mycket lyster och det blir så fint. Och huden känns liksom verkligen, det känns verkligen som att huden repareras under tiden man har den här på sig. Jag tycker om den här jättemycket. Och sen då också att man kan använda den till andra saker. Till exempel torra nagelband, fötterna, alltså smörj in ditt barn med den. Sen köpte jag då 2 ansiktskrämer. Och jag köpte Protective Soothing Moisturizer. Toilirane Sensitive. Varför ska jag, alltså jag fattar inte varför det ska vara namn på franska, jag kan inte uttala det. Fuktgivande och lugnande kräm till ansikte och hals. Stärker hudbarriären och skyddar på så sätt huden utan parfym, utan alkohol. Rik konsistens. Det var lite här. Så fort det står rik konsistens så blir jag liksom, oh, jag måste ha den. Denna har jag testat och den tycker jag om. Den är liksom så här lite fetare och tjockare. Och som, så som jag tycker om att den ligger kvar på huden liksom. Den, alltså jag menar inte att den bara ligger som en hinna utan den sjunker fortfarande in. Men jag känner ändå att jag har en hudkräm på mig och det är det jag vill ha. Så det är jättenice. Sen så har vi Nutritic Intense. Skyddande och vårdande klimatkräm till ansikte och hals. Till känslig torr och mycket torr hud. Innehåller MP-lipider. Återställer hudens komfort, vårdar och gör huden mjuk på ett behagligt sätt. Motverkar torrhetsglåda och minskar känslan av stickande och stramande hud orsakat av torrhet och eller kyla. Så den här är jättenice för jag cyklar till jobbet och om det regnar och är kallt så tar ju huden mycket stryk. Och då kan man applicera den här som en liten skyddande. Denna tycker jag också om jättemycket. Jag har tyckt om konsistensen på alla dessa krämerna. Så det känns som att nu i fortsättningen så ska jag satsa på La Roche-Posay's ansiktskrämer. För att de är i den här konsistensen som jag tycker är skön. Det var alla skönhetsprodukter. Ni får jättegärna skriva i kommentarerna om ni tycker om sådana här videos. Om ni vill se haul-videos. Och om ni tycker det är intressant att typ se skönhetsprodukter. För i så fall kan jag göra fler. Tack för att ni tittade. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då.